Förvandlingslastbilen Karl. Hej Matt, du verkar ha bråttom. Den här racerbilen kör alldeles för snabbt. Vi måste fånga honom innan han orsakar en olycka. Men vad hände, Matt? Var det någonting som gick sönder? Åh nej, bilen kommer undan. Carl, har du sett det där? Vi måste fånga den där bilen åt Matt. Skynda dig, Carl, så inte den där bilen som kör för fort kommer undan. Så, vilka slags fordon ska du förvandla dig till idag? En polislastbil, självklart! Dags att förvandla sig, Carl! Perfekt, superlastbilen! Vi är redo för biljakt! Nu ska vi fånga den där bilen som kör för fort! Vad kan den där bilen vara? Ja, den såg senast på motorvägen. Vi kollar där. Perfekt, vi är uppe på motorvägen nu. Dags att spana efter bilen som kör för fort. Där är den. Vi jagar efter honom. Hör du, kör in till kanten, du kör för fort! Superlastbilen, bilen lyssnar inte! Vi måste köra om honom och tvinga honom att stanna! Kanonbra jobbat, superlastbilen! Snabbare! Nu kör vi om honom! Hej, jättebra gjort, superlastbilen! Jag ska säga till polisbilen Matt att allt är under kontroll. Tusen tack för din hjälp, superlastbilen. Se nu till att tacka Carl för att han skickade hit dig också. Vi ses snart.
Hej då!